Ljuvligt är att möta sin flicka. Ljuvligaste skymningen vilar över lejden. Är du där, Singuala? Jag ser dig ej, men jag anar att du är där. Ty vinden doftar av blommor, ty skogen är dejligt tyst. Ty det rör sig så underligt i mitt bröst. Det vinkar där uppe på kullens topp. Är det granen som rör sina mörka grenar? Är det nyponbusken som rör sig när vinden plockar hans vitröda blommor? Eller är det Singoallas klänning som fladdrar då hon väntar den hon älskar? Jag vet inte, men jag anar mycket och jag är så lycklig. Ljuvligt är att möta sin flicka. Ljuvligast då skymningen vilar över nejden. Det här var ett stycke ur Viktor Rydbergs bok Singoalla, ursprungligen utgiven 1851, här uppläst i en måttligt moderniserad språkklädnad. Ett varmt boktips till er alla där ute. Tack för mig.